på er och välkomna till ännu en video. Och den här gången blir det inte farmenprat. Det har blivit en del farmensnack, vilket kanske man kan förstå för att jag är med i farmen. Och det är många som undrar, har frågor, vill att jag ska reagera på avsnitt och så vidare. Så det har blivit så. Men nu till en Sri Lanka-video, eller vardagslivet här. Och jag kom på att jag har nämligen glömt att berätta vad som hände med bilen. Jag var ju med om en bilkrock, eller alltså jag krockade med en buss då, då. För er som inte har sett det så kan ni titta på det här. Och det som hände efter det var ju lite struligt. Det var fram och tillbaka till polisen, till försäkringsbolaget. Skulle de stå för kostnaderna eller inte? Vi förstod inte helt hundra vad som skulle ske. Sen åkte vi till Malaysia och när vi kom hem så var bilen fin. Den var återställd. Nästan, eller typ. Inte hundraprocentigt, men den var tillräckligt bra. Hela sidan var ju liksom förstörd, så att den såg riktigt fin ut när vi kom tillbaka. Och så här har det varit, att Stoffan har ju ångrat det här bilköpet typ sedan dag 2, kanske. Eller? Ja. Alltså vi sitter ju i bilen, ska jag säga. Och det är inte för att så här, jag gör en bilvideo just nu så sitter i bilen, utan det är för att vi har varit och kollat på barnens uppträdande i skolan. Det är lite tidspress, så att vi kör den här. Stoffer i alla fall ångrat det här bilköpet sen typ dag 1. Och det var för det första för att när vi köpte bilen så var det väldigt speciellt. Det var en helt egen historia för sig som jag får ta en annan gång helt enkelt. För den är alldeles för lång. Men det var lite knepigt. När vi väl fick bilen så fick vi ställa den hemma hos våra kompisar, vilket var jättesnällt. Vi åkte tillbaka till Sverige och sen hörde de av sig och sa att det är råttor som har synts till i bilen. Och vi tänkte bara, ha, okej. Och när vi kom tillbaka ett halvår senare så var det råttor som hade ätit upp i princip hela bilen. Alltså allt ifrån säten, bilbälten, insidan av motorhuven, alltså de alla gummilister. De hade byggt bon i AC:n. De hade dragit in stenar i hela motorhuven. Ja, och bilbältena, sa jag det. De hade tuggat sönder varenda bilbälte. Alltså bilen luktade rått kiss till förbannelse. Alltså det var så, så äckligt. Så vi fick lämna in den på flera veckors liksom reparation. Och typ ett halvår senare när det var dags att åka hem, då var bilen klar, för det tog jättelång tid att hitta bilbälten och så vidare. Alltså det var en hassle helt enkelt. Dessutom glömde jag säga att bilar, att köpa bil här på Sri Lanka är väldigt, väldigt dyrt. Det är alltså 2-3 gånger dyrare mot att köpa en bil i Sverige. Så vi tänkte så här, vi köper en begagnad bil, behöver inte ha något fancy eller någonting, utan vi bara ska kunna ta oss fram och tillbaka till skolan, kunna gå och handla mat och så vidare. Nej, vi hittade ingen sån bil till det priset vi var ute efter. Vi var och kollade på en bil från typ 60-70-talet. Skitgammal, jätteful, jätteäcklig. Och vi var, alltså den här måste de ju typ sälja för 3000 svenska kronor. Men nej, 60 000. 60 000 svenska kronor skulle de ha för den. Jaha, okej, nej men dörren var lite skev där. Ja, men det ingår i priset liksom. Så att då bestämde vi oss för nej, vi ska köpa en ny bil. Och då letade vi efter den billigaste nya bilen vi kunde hitta. Och det blev då den här som senare blev en råttbil. Efter att ha reparerat den här bilen så har ju råttorna fortsatt komma tillbaka. Jag vet inte varför. Vad är det som de gillar? Kanske att barnen så här ätit lite bröd och sånt i bilen, så bara så här smulat lite så hittar de dit. Jag vet inte, men det har alltså varit 4 råttor den här gången i bilen sen vi kom hit. Det var även en annan incident när jag satt i bilen och kände att något buffade på min rumpa. Det här var så förra gången vi var här. Och jag skrek till och bara, alltså det var något som buffade på min rumpa. Stoffer stannade och började söka igenom hela bilen. Hittade ju ingenting. En halvtimme senare så hände det igen. Och jag tänkte första gången att men det kanske var liksom en ryckning i min rumpa. Eller såhär spasmryckning i rumpan eller någonting. Men när det hände andra gången, då förstod jag att det här är inte det. Men vi hittar fortfarande ingenting. 2 veckor senare började det lukta rejält illa i bilen. Alltså det luktade ruttet, dött. Så vi stod i 1,5 timme och letade igenom bilen och försökte hitta vad är det för någonting. Till slut hittade han bak. Där man öppnar bagageluckan så finns ett litet hål där liksom bagageluckan går igen.
där inne i en liten smal gång låg det 5 stycken såna här små råttbebisar. Alltså så äckligt. Det var alltså råttbebisarna som hade letat efter sin mamma, för den hade vi lyckats fånga veckan innan. Så mamma var ju borta och råttbebisarna var kvar. Så de letade efter mamman och bara buffade runt, så de hade buffat min rumpa. Oh, jag får så rysning när jag pratar om det här nu. Men i alla fall, när Stoffe hade lyckats, i princip lyckats, att övertala mig att vi ska sälja den här bilen, för det var ju så mycket strul och AC:n också strulat. Ja, då hände ju det här med bussen då, att jag krockade med bussen och pajade hela sidan på bilen. Så att då sköts ju den här bilförsäljningen upp lite grann, om man säger så. När vi kom hem från Malaysia sa Stoffe direkt att ja, så fint, då är det dags att sälja bilen. Ja, men inte riktigt än, sa jag, utan vi måste planera lite och så vidare, så det sköts lite på tiden. Men så tog han upp det för några dagar sedan igen. En timme senare låg den ute på nätet och vi blev totalt nerringda av folk som ville köpa bilen. Så att det gick på några timmar, alltså, sen var det någon som stod och bara ville köpa bilen direkt. Vi var alltså på väg till Poppys ballett, för hon började dansa ballett. Och den här killen skulle möta Stoffe utanför då för att provköra bilen. Så jag satt där inne med Poppy i balletten och tänkte, ja, men det här, då kanske de är klara när vi kommer ut. När vi kommer ut visar att han vill köpa bilen, men vi måste åka till vårt hus för att hämta våra pass, hämta våra företagsstämplar. För här har man alltså stämplar och checkhäften som man betalar med, så här, det är lite så här gammaldags. Så att vi skulle åka hem för att hämta de här grejerna. Och sen visade sig att vi skulle svänga förbi vårt redovisningsföretag då, för de var tvungna att skriva under för att bilen stod på företaget och bababa. Nej, men då hade ju de stängt. Så de fick mejla, vi var tvungna att åka till ett kopieringsställe som var tvungna att skriva ut papperna. Vi åkte hem. Under tiden ringer den här killen som ska köpa bilen 7 gånger. Hej, vart är ni någonstans? Hej, jag har väntat jättelänge. Kommer ni snart? Ja, men vi är på väg. Alltså, ska skriva ut papper, vi ska hämta passen. Och sen när vi har hämtat passen och allting, då ringer de och säger, nej, men du måste ha med alla körkort också. Jaha, men måste du ha körkort för att köpa bil? Nej, jag fattar ingenting, skitsamma. Vi i alla fall var tvungna att åka tillbaka och hämta alla grejer. 5 timmar senare var bilköpet nästan klart. Alltså 5 timmar tog det, alla de här processerna, och vi skulle åka fram och tillbaka och grejer. Då sitter vi där, och jag och Stoffe hade kommit överens om en summa, plus att det var så många som hade ringt på bilen, så uppenbarligen var ett bra pris. Nej, men då när jag ska skriva på mina papper, då ser jag att Stoffe ändrat priset till en lägre summa. Och jag bara, vänta, vad är det här? Lägre pris? Ja, men nu är det bara att skriva på det här nu, Sofie. Det är skönt att bara bli av med den här bilen, säger Stoffe då. Och jag bara, det är skönt att bli av med bilen, jag vill ju behålla bilen. Aldrig i livet, jag skriver inte på, sa jag. Så vet ni vad jag gjorde? Jag gick därifrån. Jag gjorde det. Alltså jag var ju lite tjurig redan innan för att vi skulle sälja bilen, men det här gjorde ju mig mer tjurig, om jag säger så. Stoffe, du hade ändrat köpesumman. Okej, jag ska tillägga, det var inte mycket pengar. Det var det inte. Det var ren princip, tror jag. Jag var bara så himla irriterad. Så att jag gick därifrån. Där satt hon kvar och väntade och stirrade bara, vad händer? Stoffe står och ropar, så vi kom tillbaka och skriv på. Nej, jag gör inte det. Jag kommer inte komma tillbaka och skriva på. Du får ändra köpsumman. Och han började undra, är hon inte nöjd? Nej. Och då så kommer jag tillbaka till slut och han säger så här, han ska köpa bilen. Ursäkta mig, madame, men jag har suttit här i 5 timmar och väntat. Ja, men det är faktiskt inte mitt problem, svarar jag till honom då, utan det finns många andra på kö som vill köpa den här bilen. Men ja, efter mycket om och men fick man ju ge sig då. Stoffe vann. Bilen blev såld och ja, där fick jag sitta och tjura. De måste ha tyckt att jag var helt knäpp, alltså. Det kan man ju nu tycka lite själv efterhand också, kanske. Men alltså, ni vet hur det blir så här, jag vet inte om jag är ensam om det här med att små grejer blir så stor grej. Ja, det var flera saker som spelade in, sak samma. Jag, nu efterhand när jag liksom, när jag till och med pratar om det här, så skäms jag lite. Men där och då kändes det ju bara helt rätt att sitta och vägra. Stoffe var inte jätteglad och jag var inte jätteglad. Nu har jag släppt det, i princip. Så att nu är allt bra. Och
Och här sitter vi nu i en hyrbil som är inte så fräsch. Så i alla fall jättenöjd. Han har sålt bilen, vi har den här hyrbilen. Jag är... det funkar, det funkar. Så nu är vi överens, jag och Stoffe. Eller? Eller? Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Glöm inte att trycka på gilla, följ mig här på YouTube och på Instagram. Så ses vi snart igen. Hejdå!